går fort. Det går riktigt fort. Och inspelet är inte dumt alls. Ekpolo får inte undan bollen. Och blir till det här läget. Det blir till ett drömdebut för Mustafa Zeidan. Och 1-0 MFF. Direkt från Sirius. Ja, visst är det en drömdebut. Det är inget bra inspel. Men det är ett misslyckad rensning från en olycklig Ekpolo. Och han klappas om av sina medspelare som ger Zeidan det här läget. Och med den vänsterfot han har så vet han hur han kan placera in bollen vid stolpen. Så den hamnar långt ut utanför räckhåll för målvakt. Olycklig Ekpolo, lycklig Zeidan. Och vet hur man kan använda det till sin fördel. Zeidan, det där är en bra boll till Kiese Thelin. Ja, det är briljant ifrån Zeidan. Han håller Zeidan den här bollen lite tiondelen extra. Så pass att mittbackarna inte tror att det där insticket ska komma bakom ryggen på Anton Eriksson i det där fallet, som inte har en aning om vad det är som på väg att hända. Kestelins löpning är bra, avslutet lika så, olycklig Oskar Jansson i det där fallet som har den inom räckhåll.